idag tas inte internet på allvar. Till exempel en gång när jag var på en middag och var väldigt trött för att jag var mitt i ett hatdrev. Så var det en person som sa till mig, men Kristina, det är väl det här du vill? Du gillar väl att få kritik och lite mothugg? Men sen när jag läste upp några av mejlen som jag hade fått de senaste dagarna så sa samma person, va? Hur orkar du? För lite mer än ett år sedan så var jag utsatt för ett av de värsta dreven i mitt liv. Jag hade ingen aning om vart jag skulle börja för att känna trygghet. Låsa dörren, berätta för familjen, berätta för personal, stänga ner mina sociala mediekonton, dölja alla bilder på min familj, ringa polisen, skaffa skyddad identitet, ställa in kommande föreläsningar, ja. Jag hade ingen aning. I projektet Skärpning kommer vi att arbeta mot näthat för en inkluderande nätkultur. Och det kommer vi göra genom att bland annat ta fram guider för vad du gör om du blir utsatt för hat och hot på nätet. Hur du kan vara ett stöd och en allierad för den som utsätts. Och den sista kanske viktigaste, hur du ser till att inte bli en del av näthatet. Vi vill med andra ord hitta sätt för hur vi alla kan skärpa oss på nätet. För att internet är på riktigt.